när livet går sönder på riktigt, då så är vi inte starka ensamma, utan då behöver vi våga be om hjälp. Och att våga be om hjälp är väl det svåraste som finns för alla svenskar, tror jag, och särskilt för oss män. Och hur gör man egentligen? Som du sa innan också, att när det är som svårast, är det otroligt svårt att våga be om hjälp. Man kan, det är ett stort steg att våga söka upp en stödgrupp eller någonting. Men jag vill påstå att det bästa vi kan göra, den bästa trösten som finns, det är faktiskt att hitta en gemenskap eller ett sammanhang. Hur gör man för att be om hjälp? Det finns inget enkelt svar på det. Det är ett stort steg. Det kanske kan vara lättare. Det är det största steget som finns, tror jag. För att då, jag själv är då djupt påverkad av 12-stegsrörelsen. Jag kommer kanske prata mer om det sen, när jag fick möta min egen alkoholism och jobbat med de frågorna. Och det som är liksom själva nyckeln i 12-stegsprogrammet, det är A-grupperna, de samtalsgrupper som finns. Det är inte metodiken eller egentligen de orden eller någon pedagogik som egentligen är avgörande. Utan det som är själva nyckeln till att så många människor hittar nykterhet är att man hittar en gemenskap och ett sammanhang. Och jag tror det här gäller egentligen alla livskriser. Olika pedagogiska modeller eller metoder kommer och går. En del kan vara bättre, en del kan vara sämre. Men det som är helt avgörande, tror jag, det är att hitta ett sammanhang där man kan läkas och helas. Så att i mitt arbete, så jag har under många år jobbat med att försöka skapa ett helhetsprogram som påminner om anonyma alkoholister, för jag brukar säga normalstörda människor. För det är väldigt synd att man ska behöva supa ner sig för att hitta en gemenskap och en kraft att gå vidare i livet. Utan vi måste på sätt försöka hitta sammanhang för det. Då har man tittat på folk som har gått igenom en 12-stegsbehandling. Och då är det så här att den enda skillnaden man kan se, det är att de som går på AA-möten i vått och torrt, de blir nyktra. Men problemet är att det är högst 8 eller 10% som hänger sig åt en grupp. Så därför kan man inte se någon statistisk skillnad. Men de som hänger sig åt en grupp blir nyktra. Så det är egentligen min enkla livsfilosofi. Vad du än ska göra, se till att du inte gör det ensam. Jag står vid ett vägskäl och saknar förmågan att komma vidare. Någonting har kommit mellan mig och livet. Det hindrar mig från att leva det liv jag vill leva och att vara den jag vill vara. Så det första man gör när vi träffas då, det här är uppenbart på de flesta områden i livet, det är att tänka efter, vad är det som har kommit mellan mig och livet? Och om det då är, om det är alkoholism, eller att jag har blivit enkling, att jag har blivit lämnad eller någonting, så är det en, som jag ser det, en väldigt stor nyckel är att identifiera vad är det som egentligen gör ont i mitt liv. Och att få göra det tillsammans med andra är väldigt starkt. Inte för att få råd egentligen. Jag såg också att ni skrev här att ni ringer, vi lyssnar. Var det så? Och jag tror att det är egentligen det viktigaste när man går in i en livskris, är inte att få massa råd. Det är att själv få berätta hur det är. Och bara det att sätta ord på det som är, det som har kommit mellan mig och livet, är otroligt viktigt. Så andra steget på andra träffen, då har fokus vänts från maktlöshet till tillit. Och jag öppnar mig för en kraft starkare än min egen. Jag ger upp försöken att klara av mitt liv på egen hand. Jag släpper mitt kontrollbehov och inser att jag behöver våga ta emot hjälp för att komma vidare. Jag öppnar mig för att en kraft starkare än min egen kan hjälpa mig att komma till rätta med det som står mellan mig och livet. Och för mig som präst egentligen, att be om hjälp, för mig handlar om mitt rop på en högre kraft. Men jag tror inte man behöver gå omvägen om en högre kraft som är metafysisk på något sätt. Utan jag tror att det är ett stort steg att faktiskt börja våga be om hjälp. Och som du sa, bara att man tar sig till att våga sätta sig i en grupp, våga ringa det här samtalet, kan verkligen vara skillnaden mellan liv och död, och kan skapa den här tilliten. Vi har fått någon fråga här. Jag ska läsa upp den. Ofta känns det som att man förstör stämningen om man skulle ta upp ett svårt ämne.
Hur ska man tänka? Den var svår. Jag tror man kanske får riskera att förstöra stämningen. Jag tänker att det finns ju en, alltså, allting har väl sitt, i sitt sammanhang. Men jag tror att det finns en enorm brist på att hitta sammanhang. Så jag skulle ju försöka hitta andra sammanhang och sen då kanske ändå, det säger väl någonting om ytligheten i vår tid. Jag tror många kan känna det, att det pratas och pratas, men man får sällan liksom prata om det som berör. Mm. På min arbetsplats, så eftersom jag då själv har jobbat också i 12-stegsprogrammet och jobbat med mig själv, så också är terapeut idag, så har jag ju väldigt enkelt för att komma in på lite djupa och lite reflekterande frågor. Och gärna på, i lunch och sådär, så sitter vi och talar om det. Och jag bjuder gärna in till den dansen, och så helt plötsligt så har vi dansat ett tag, och helt plötsligt så upptäcker de att de har gått väldigt djupt. Mm. Och då börjar de backa. Vad är det som gör att det där är så otillåtet att våga tala om det? De säger, oj vad det här blev psykologiskt. Mm. Fast vi egentligen bara hade ett samtal omkring hur saker känns på olika sätt. Vad är det som gör liksom att det är så farligt att kliva dit? Ja, och varför känns det ofta så skönt om man kan börja göra det? Ja. Så att det är någon slags ytlighet och en för mig handlar det om att vi lever med väldigt retuscherade bilder av varann. Alltså att om en människa säger att vid ett matbord ska säga att jag har fått lungcancer eller att jag har fått sparken, så väcker det någonting där vi inte vill vara. Och jag tror att det är det tror jag, nu vi sitter här, att få lyssna på människor som går igenom svårigheter är den största rikedomen man kan få någonstans. Så att jag tänker att när du utsätter dig själv för att möta människor på riktigt, så blir ditt eget liv rikare. Så det är en fattigdom. Men det finns ju, det är väl också en baksida av den välfärd vi lever i, och de här glättiga bilderna av vad livet är, som är, men livet är ingen feel good film bara. När jag lyssnar på NATO-chefen Jens Stoltenberg, när han ska säga, då säger, när han säger good morning, så här, good morning, så här, Gud och god är ju samma, så blir det good morning. Ja. Så att det är god, Gud betyder ju inget annat än god. Ja. Att våga tro på det goda, och är det något vi vill göra, så är det befria ordet, befria Gud från ordet Gud. Och det kanske det också som gör att det blir lite svårt, och det är lätt att kliva in i ateist. Jag tror inte på att det finns någon där uppe eller var den nu den där finns. Nej, precis. Men jag kunde se liksom att helvetet och djävulen, det var mina tokiga tankar. Exakt. Och Gud, det var mina goda tankar om mig själv. Så att det var egot och jaget som på något sätt talade med varandra. Ja, men då började jag fatta saker och ting. Visst är det fint. Och det här samtalet saknar vi. Jag tror att en del av vår, alltså den psykiska ohälsan som finns i oss, handlar ju om att vi inte får tala liksom om själen. Att vara människa på djupet. Mm. Jag hade också en god vän som gick till en terapeut som var ganska klok. Och då sa terapeuten sa till honom att du har 100% behov av andlighet och noll kontakt med den. Och jag tror att faktiskt att vi har, alltså det är dags att börja återupprätta själens djup. Ja, och då kanske vi ska börja och reflektera lite mer och hitta rutiner. Och det finns det ju i olika religioner, så finns ju rutinen. Absolut. Och vi har gått mer och mer bort ifrån rutinen. Ja. Och det är helt plötsligt så tar jag till de orden. Ja, det här är ju sorgligt. Ja. Är det någonting du kan ge som ett avslut för... Ja, alltså, ingen är så ensam som han eller hon tror. Sök hjälp. Inget är så kört och svårt. Alltså, det finns ljus.